Ja, då har vi kommit fram till Circhem och vi ska tala med vd Kristina Hillfort och affärsutvecklingsansvarig Magnus Gink. Men jag säger varsågod till dig först, Kristina. Berätta mer för oss. Tack så mycket, Amanda. Först och främst så vill jag börja med att välkomna er och tacka för att ni idag tar er tiden och lyssnar på vår presentation om Circhem. Ett bolag som tar ansvar för framtiden. Mitt namn är som sagt Kristina Hillfort och jag är vd för bolaget. Och tillsammans med mig idag har jag Magnus Gink som är affärsutvecklingsansvarig. Circhem skapar cirkulär kemi som gör skillnad. Och vad är då det? Jo, för oss handlar det om att vi tar om hand lösningsmedelsavfall som kommer ifrån industrin. Det här återvinner vi och skapar, eller producerar kan man säga, rena produkter som vi sedan kan sälja tillbaka till industrin i form av closed loops eller som man också kan säga cirkulära flöden. Kort och gott skulle man kunna säga att vi gör det lönsamt för industrin att skapa klimatnytta. Vi är det enda bolaget i Norden som idag återvinner lösningsmedel i en kommersiell och industriell skala baserat på destillation. Bolaget det grundades redan 2013 och sedan dess har vi utvecklat teknologin och vi har byggt en anläggning i Vargön. I Vargön på det här området låg tidigare Holmens bruk, men idag har Vänersborg utpekat det till ett industriområde som företrädesvis ska tilldelas företag som utvecklar eller är aktiva inom verksamheter som bidrar till innovation, miljö och energi. Vi hade vår invigning 2019. Och då hade vi förmånen att gästas av näringsminister Ibrahim Baylan. Näringsministern, han har ju med sin bakgrund en välgrundad förståelse för innovativ samhällsutveckling. Och med det sagt så var det ju väldigt glädjande för oss och extra roligt när han med odelat intresse och engagemang ville besöka våran första anläggning. Och inte bara besöka anläggningen utan även delta i invigningen av en verksamhet som ju faktiskt bidrar till de nationella målen om netto noll utsläpp 2045. Och det därtill utan avkall på välfärd. Enligt uppgift så ska näringsministern använda Circhem som ett exempel på hur viktigt det är att ha modet att faktiskt etablera nya, innovativa och klimatsmarta affärsverksamheter. Förutom att det är en spännande resa för alla som är inblandade och att man bidrar till ekonomisk tillväxt så är det ju också väldigt bra för Sverige AB. Vår affärsmodell den handlar som sagt om cirkulär kemi som gör skillnad. Och för oss så betyder det här att våra kunder ska kunna spara pengar. Miljön, den ska tjäna på att vi skapar ökad resurseffektivitet. Men också minskade koldioxidutsläpp. Och sen för oss själva. Så ska vi förstås också sälja våra framställda rena produkter och på det viset bygga starka kassaflöden. Men nu tänkte jag, Magnus, skulle du kunna berätta lite mer om hur vi faktiskt gör det här? Absolut. Som ett exempel så kan vi titta på ett lösningsmedel som används av ett läkemedelsbolag. I det här exemplet så kostar det lösningsmedlet 2 euro per kilo som ni ser på bilden. Och när de använt lösningsmedlet så blir det smutsigt och skickas till förbränning för en kostnad av en extra euro. Totalt så har de alltså betalt 3 euro per kilo för sitt lösningsmedel.
Vad vi gör, alltså Circum, vi hämtar upp lösningsmedlet och så renar vi det för en kostnad som understiger vad läkemedelsbolaget i det här sammanhanget då skulle ha betalat för förbränningen. Vi renar lösningsmedlet och i det här exemplet så renar vi det för 1,5 euro per kilo och får därefter ett rent lösningsmedel som vi kan sälja tillbaka till läkemedelsföretaget eller läkemedelsindustrin i det här fallet. Modellen innebär, precis som Kristina sa, att företaget sparar pengar, miljön sparas utsläpp och vi får en efter återvinning då en renad produkt som vi kan sälja tillbaka med starka kassaflöden för Circum. Vi kallar modellen win-win-win. Och det föranleder ju en fråga, hur stora är då miljövinsterna egentligen när man pratar om att vi besparar miljön stora utsläpp? Tänkte Kristina, du kan väl ta ett exempel på det? Ja, innan jag tar exemplet så tänker jag att låt oss börja lite igen från början. Vad händer idag innan vi finns i bilden? Då tar vi det här läkemedelsbolaget igen. Och de producerar ju förstås en samhällsviktig produkt. Men för att göra det så behöver de köpa in rena lösningsmedel som har utnyttjat naturresurser i sin framställning. När deras produktionsprocess har använt lösningsmedlet så kommer det ut som ett smutsigt lösningsmedelsavfall som klassas som farligt avfall. Och enligt lag så måste det destrueras och i det här fallet förbrännas. Med utsläpp som följd. Om vi istället får det här farliga avfallet till oss, då tar vi hand om det och kan generera en signifikant minskning av koldioxidutsläpp i form av att vi behöver inte förbruka naturresurserna för att producera det rena lösningsmedlet och vi förhindrar förbränningen som genererar koldioxidutsläpp. Som en jämförelse skulle man kunna säga att om vi använder vår anläggning i Vargön fullt utbyggd, då kommer vi att kunna reducera koldioxidutsläppen i en omfattning som faktiskt motsvarar en tredjedel av inrikesflygets totala utsläpp. Och då jämfört innan nuvarande pandemi. Vår verksamhet den bygger på en beprövad och skalbar teknologi. Men inte desto mindre så måste en verksamhet som vi bedriver säkerställa att man har en rad olika tillstånd. Våra tillstånd är också under myndighetstillsyn. Och det här är för att allting ska gå rätt till och vara säkert och tryggt. Processen kan man beskriva som att vi tar emot smutsiga sidoströmmar eller smutsigt lösningsmedelsavfall. Vi samlar det i dedikerade lagertankar och därefter tar vi dem i tur och ordning genom de första reningsstegen där vi plockar bort olika slags smuts och partiklar innan vi tar in det i kärnan av vår process som är då destillationsbaserad. I våra då efterföljande separationsprocesser plockar vi ut de olika produktkomponenterna en efter annan i tur och ordning och samlar dem först i en så kallad mottagningstank där vi kan säkerställa att kvaliteten är fullt uppfylld innan den får gå till en i sin tur dedikerad produkttank som vi kan vidare sälja ut till marknaden. Det här är ett exempel på kvalitet. Säkrade processer för att inte sammanblanda våra smutsiga lösningsmedelsströmmar med de rena produkterna. Att vi har en smutssida och vi har en rensida. Att etablera en sån här anläggning, det kostar förstås både tid, pengar och en stort mått av kunskap. Det här är samtidigt någonting som skapar barriärer mot konkurrenter. Men Magnus, kan inte du berätta lite mer om våran marknad? Absolut. Vi kan väl börja med att berätta om lösningsmedel som sådär. De används inom tillverkningsindustrin, kemisk industri och läkemedelsindustri främst. Och typiska lösningsmedel som vi pratar om som vi återvinner är etanol, aceton, metanol, heptan och pentan. Globalt så är marknaden för återvinning av lösningsmedel cirka 900 miljoner dollar på årsbasis med en tillväxt på 4,1%. Och bara i Sverige så omsätts årligen 1,2
2 miljoner ton lösningsmedel. Och en bedömning som Circum har gjort är att 100 000 ton av dessa kan återvinnas av Circum. Till det kommer att EU har satt regulatoriska krav på att man ska återvinna lösningsmedel om sådan teknik finns tillgängligt, vilket kommer öka konverteringen av lösningsmedelsförbränning till återvinning. Och vi har förstås en strategi för hur vi ska kunna adressera den här marknaden. Och vi kan ta nästa bild då, Kristina. Och vi ser ju att vi har en tillväxtstrategi som är egentligen fem steg. Först ska vi ha en kommersiell anläggning på plats, och den har vi redan i plats. Och det är ingen pilotanläggning, den är kommersiell och den står och uppe och går. Sen så ska vi ha kommersiella pilotordrar. De första sådana har vi på plats. Och nästa steg sen är att sälja ut anläggningen i Vargön, som ni ser en bild på här. Och sen ska vi maximera kapaciteten i Vargön, och den processen har vi påbörjat med tillståndsansökningar och planering för expansion i Vargön. Och därefter kommer steget att bygga ut med nya anläggningar i nya geografier. Och det gör vi i mån av att vi har nya kunder uppsignade. Så när vi bygger en ny anläggning så gör vi det när vi har committade volymer från dag ett. Och vi har, som ni kanske ser lite grann på bilden, så har vi byggt anläggningen modulärt så vi kan snabbt bygga upp nya anläggningar på en ny plats. Snabbare än någon annan i marknaden är i alla fall vad vi bedömer. Så med det så skulle vi gå över och berätta lite grann om ledningen i bolaget. Ja, i vårt bolag så har vi samlat en fantastisk, gedigen och lång erfarenhet inom hållbar affärsutveckling, juridik, ekonomi och kemiteknik. Jag själv har internationell erfarenhet inom industriellt hållbar utveckling, bland annat ifrån Akzo Nobel. Magnus Gink har en viktig erfarenhet inom IR och affärsutveckling, liksom rådgivning från bland annat Ernst & Young, PwC och Philips. Thomas Paulsson, han är våran CFO, och han har erfarenheter ifrån bank och att arbeta som CFO i noterade miljöer, däribland Integrum och Axkid. Vår styrelse, den leds av Mats Persson som har erfarenheter i ledande befattning inom kemisk industri, bland annat Perstorp. Jenny Lindblad som har internationell erfarenhet av kommunikation i internationella bolag, bland annat Ericsson. Patrik Lindgren har erfarenheter inom corporate finance och som CFO i större bolag. Bland annat har han jobbat för Deloitte. Patrik Sjöstrand, han representerar Almi Invest och har förstås därmed också mångårig erfarenhet i att stötta startups i tidiga skeden. Tillsammans med styrelsen så delar vi målet att Circum i Nordeuropa ska bli en ledande leverantör av återvinning av lösningsmedel. Och jag tänkte, Magnus, du kanske kan berätta lite grann om vad de här målen innebär i siffror. Absolut. Vårt finansiella scenario är att uppnå en omsättning på 250 miljoner kronor med en EBIT-marginal på 15%. Och det innebär då 25 000 ton återvunnen produkt i Vargön. Och närmaste stegen är förstås att nå break-even, och det planerar vi göra under 2021. Och våra nuvarande kunddiskussioner indikerar att vi har en möjlighet att göra det redan i Q1 2021. Därefter kan vi ta nästa bild. Därefter planerar vi för en notering i december 2020, och erbjudandet är stort, så ska kapitalet gå till att vi ska ha en möjlighet att fokusera på rätt kunder med rätt lönsamhet. Vi ska anpassa befintlig anläggning för att maximera deras kapacitet, och vi ska förstärka organisationen. Anmälningstiden är 11-26 november. Emissionen uppgår till 25 miljoner kronor. Täckningsåtagandet är idag 74%. Priset 8,2 kronor. Och värderingen pre-money är 80 miljoner kronor. Och vår bedömd första handelsdag är då den 9 september på First North. Är december. Sa jag september? Ja. Jag menar december. Och varför ska man då investera i Circum?
Jag skulle väl vilja börja med att säga av samma skäl som vi gör det. Och vad är då de skälen? Ja, nummer ett. Vi har idag en anläggning som är färdigbyggd. Den är kommersiell och tekniskt fungerande. Och därtill så är den ju faktiskt geografiskt skalbar. Det andra skälet, det handlar om att vi riktar oss mot en konservativ bransch med starka kassaflöden och dessutom höga barriärer mot konkurrenter. Det tredje huvudskälet, det är att våran marknad är stor. Och inte bara stor, den är också växande. Med anledning av att de regulatoriska kraven på återvinning av materialflöden, och då inte minst lösningsmedel, stadigt ökar. Men sen finns det ju ett skäl till, och det är att ni som vi förmodligen vill känna att man tar ett ansvar för framtiden. Och lyssnar man på vetenskapen, politiken och det regulatoriska så är det tydliga budskap om att ska vi klara av att innehålla de globala målen och Parisavtalets mål om max 1,5 grads temperaturhöjning, då måste vi till 2030 ha halverat våra koldioxidutsläpp. Det här kan man göra genom Sörkem, eller i alla fall starkt och signifikant bidra till minskning av koldioxidutsläpp genom vår verksamhet. Så sammantagetvis så är det ju en win-win-win, som även Magnus nämnde om tidigare. Känner ni nu att ni vill vara med och faktiskt bidra till cirkulär kemi som gör skillnad, precis som oss, då tycker jag ni ska gå in på sörkem.com. Där kommer ni hitta allt ni behöver för att kunna vara delaktiga. Och med det här så skulle jag vilja, tillsammans med dig Magnus, vilja tacka Eminova Partners för ett väldigt gott samarbete. Och framförallt alla ni som tog er tiden att lyssna på den här presentationen om hur man kan bidra till cirkulär kemi som gör skillnad. Tack så mycket. Ja, men tack så mycket så långt, Kristina och Magnus. Vi är ju inte riktigt färdiga med er. Vi måste ju förstås ställa frågan, den alla undrar idag när man pratar med bolag. Hur har 2020 varit för Sörkem? Det har varit en berg- och dalbana. Vi startade året med starka föresatser om hur vi skulle ta oss an och komma vidare med våra kundavtal inom de pågående diskussionerna. Men alla drabbades vi förstås av en pandemi som vände upp och ner på vardagen. En av de största utmaningarna handlade ju förstås om att vi inte kunde resa längre. Vi kunde inte åka och besöka kunder, inte de som vi redan hade kontakt med och ännu mindre de som vi inte ännu hade träffat. Så det här var en utmaning. Mm. Och som ju givetvis har påverkat utvecklingen under året. Och nu är ni välkomna att prata med mig också, så ni känner det. Jag vill gärna dela er lite med publiken här. Och jag vill också fråga, är det så att det också har kommit några möjligheter om man tittar i er bransch utifrån det här virusmedvetenheten som har kommit? Absolut. Det första som man väl i samhället noterade var att det var inte lika lätt längre att transportera saker över de nationella gränserna. Och då blev ju det en brist på olika produkter. Inte minst blev det en brist på desinfektionsmedel inom sjukvården. Och det här var ju någonting som vi fångade upp när vi började få frågor om vi kunde leverera desinfektionsmedel. Så det här har blivit ett av våra prioriterade områden idag. Att säkerställa att vi kan bli en inhemsk leverantör av just lösningsmedel från och med idag och framåt. Har ni sett något ökat intresse utifrån för er? Märker ni någonting? Absolut. Särskilt inom det här området. Och överlag att man har fått upp ögonen för hur viktigt det är att även kunna säkra inhemsk försörjning av samhällskritiska produkter. Och hur märker ni det här intresset? Vi blir direktkontaktade. När vi talar och själva tar kontakt med företag så är det här ett ämne som ganska tidigt i dialogen förs upp som väsentligt. Ni har common grounds redan där, om man säger. Det skulle man kunna säga, ja. Mm.
Sen funderar jag på, nu öppnar ni upp för investerare att komma in här. Vad är det som gör det till en bra idé att gå in i er alldeles just nu? Magnus. Ja, vi har ju en kommersiell anläggning på plats. Det är ingen annan som har det i Norden. Och som vi pratade om tidigare så tar det tid för en konkurrent att kunna etablera sig på den här marknaden. Att bygga en ny anläggning tar flera år. Sen ska den trimmas in och anpassas för marknaden. Så vi ligger före någon annan, precis som de här, samtidigt som de här trenderna driver på. Att man ska övergå till återvinning från att bränna upp lösningsmedel. Så vi har ett försprång inför alla andra egentligen på den nordiska marknaden. I varje fall. Och det tycker jag är ett starkt skäl, verkligen. Mm. Och nu pratar vi om Värjön, den anläggningen finns, men hur ser er expansionsplan ut om man tittar geografiskt? Mm. Geografiskt så handlar det om att vi kommer att expandera när vi har kundordrar. Nu har vi en anläggning som vi vet att vi kan skala och bygga upp snabbt på en ny plats. Vi pratar med en mängd stora kunder, för våra kunder är stora industribolag som finns i många länder och liknande. När vi då har säkrade volymer så expanderar vi i takt med att vi får nya kundordrar. Så den nya anläggningen som vi kommer att lägga på plats, den kommer att expanderas när vi har nya kundordrar från dag ett. Är ni alltså ute och skannar av internationellt redan nu? Ja, det blir ju automatiskt i och med att de stora kunderna är, även i Sverige är internationella. Mm. Så det handlar ju om att de bolagen kan mycket väl ha behov och intressen i andra länder. Så på så sätt så skannar vi redan kan få draghjälp ut i Europa? Ja, det är ju precis vad vi räknar med ska hända, även om vårt första marknad är Sverige. Mm-hmm. Och jag funderar på vilken sorts industrier kan det handla om också som ni får råvarorna ifrån? Var rör sig de här lösningsmedlen? Det är ifrån alla branscher. Det är tillverkningsindustri, kemisk industri, livsmedelsindustri och läkemedelsindustri, för att nämna de stora. Är det alltid tillvarataget på ett sådant sätt att ni kan jobba med det? Ja, det är en intressant fråga och jag är glad att du ställer den. Man kan väl säga att alla de här branscherna använder ju lösningsmedel i sina processer på ett eller annat sätt. Men det är inte så vanligt att de källsorterar sina olika inkommande lösningsmedel när de kommer ut på deras så kallade förbrukade lösningsmedel. Är det också för att man har inte förvånat återvinna utan man facklar upp det som det kallas? Ja, men precis. Det facklas upp eller skickas vidare till en förvisso kontrollerad förbränning. Men inte desto mindre utsläpp av koldioxid. Min önskan det är ju att vi ska få till stånd förändrade rutiner och vanor i vår industri och i våra idag traditionella värdekedjor. Så att vi börjar källsortera i ett tidigare skede innan vi sammanblandar. Då gör vi ju arbetet att tillsammans bidra till minskad koldioxidutsläpp betydligt enklare. Men måste de göra det för att ni ska kunna göra någonting av det så att säga? Vi tar idag emot blandade lösningsmedel och vi kan ta hand om det. Mm. Men jag skulle säga att omfattningen och kostnaden och effektiviteten i att göra det här blir så mycket bättre om man själv sorterar tidigare. Mm. Sen funderar jag på, jag läste om att er tillståndsprocess för om det är en anläggning tar 18 månader från start till mål. Det är olika tillstånd för att sälja de olika produkterna beroende på en massa variabler. Kämpar ni liksom mot många regulatoriska flaskhalsar i att utveckla er verksamhet? Som jag nämnde tidigare så krävs det väldigt mycket tillstånd för att bedriva en sån här verksamhet. Nummer ett måste man ha tillstånd för att överhuvudtaget kunna få bygga anläggningen. Och vi behöver olika ytterligare tillstånd för att kunna drifta anläggningen. Och när vi väl har producerat våra produkter så behöver vi ytterligare en rad tillstånd för att vi ska kunna få leverera dem till marknaden. Men det tycker jag samtidigt är korrekt och riktigt, för det ska vara tryggt och säkert för den som köper våra produkter. Det jag däremot kan tycka att man kanske kan förenkla, det är miljölagstiftningen. Så att det blir lättare att ta emot någonting som är klassat som ett farligt avfall. Och att man kan se det som en råvara in till framställning av rena återvunna produkter. Idag klassas allt vi tar emot som ett farligt avfall i modellen som om det skulle förbrännas. Mm. Där det går till utsläpp, till skillnad från i våran verksamhet som är sluten, som inte genererar några utsläpp. Men vi
får samma tillståndskrav som om vi skulle förbränna det. Just det, så ni får liksom knuffa på utvecklingen i flera led, om man säger, för att ni är first in class, som man så skulle man säger. Kunna uttrycka det, ja. Mm. Sen måste vi prata lite om det här med flyget och den här jämförelsen ni gjorde om hur mycket utsläpp man sparar. Alltså, motsvarande ser ni att ni skulle kunna spara en tredjedel av utsläppen från inrikesflyg i Sverige. Och flyg, det är ju liksom det vi har pratat om så länge, att det är så enorma utsläpp. Hur kan det vara så här stora utsläpp vi pratar om? Ja, när vi gör den jämförelsen, då tar ju vi hänsyn till att producera ett rent lösningsmedel, som då det vi berättade om exemplet läkemedelsbolaget köper in, så går det åt en hel del koldioxidutsläpp på vägen från utvinning av naturresurs tills det här lösningsmedlet är hos läkemedelsbolaget. Det har vi tagit i beaktande, eftersom ju vi inte behöver göra den kedjan. Det andra vi har tagit i beaktande, det är det smutsiga lösningsmedelsavfallet som går till förbränning och hur stor volym och mängd det är. För det behöver vi inte heller göra när vi har en så kallad closed loop. Då tar vi bort de delarna. Mm. Fint, och nu får vi alldeles strax avrunda här. Men jag skulle vilja ha ett kort svar från er. Var står ni om 5 år? Om 5 år så är vi den ledande återvinnaren av lösningsmedel i norra Europa. Det är jag alldeles övertygad om. Och är det helt enkelt en vana att återvinna lösningsmedel? Har vi kommit så långt att det är det man gör? Det är precis som Kristina säger, så kommer det vara mer källsortering hos bolagen och företagen som är våra kunder. Vi kommer kunna ta emot mer produkter för att återvinna, och så att både miljön vinner, företagen sparar pengar och vi får ännu mer rena produkter att sälja tillbaka. Där är jag övertygad om att vi står om 5 år. Ja, men det ser vi väl alla fram emot. Tack så hemskt mycket, säger jag, Kristina och Magnus. Och lycka till här nu i nyemissionen. Tack så mycket. Så mycket.